känns som en Simon, Higo och Wilhelmski här och även X-Streets. Ja, vi vill önska er en god jul och så vill vi önska er ett gott nytt år, eller vad säger du? Jo, god jul och gott nytt år önskar jag, Simon, Ville och Jonte. Yay, här är de bakom kulisserna. Yes, och marken är helt förstörd. Ja. Så vi ser fram emot 2013. Hoppas det blir ett bra år, precis som 2012 var. Och hoppas jag hinner nå 200 prenumeranter innan nästa år. Det skulle vara en riktigt bra julklapp, eller vad man ska kalla det. Ja. Man får se när det är julklapp. Ja. Och det coola med nya Minecraft kan man göra fyrverkerier som ni säkert har sett här. Ja. Yeah. Vi lyckades lista ut hur man använder dem. Det var ganska svårt faktiskt, men... Jo. Okej. Okay. Merry Christmas. Merry Christmas. And a happy new season. God jul allihopa, och så ses vi i nästa video. Hurra. God jul! Hejdå. Hej.